Socialdemokraterna vill ju fördubbla restaurangmomsen. Hur tror du att det påverkar ungdomars möjlighet att arbeta här i Göteborg? Jag är övertygad om att det kommer ha en oerhört negativ påverkan. Just nu pågår Kulturkalaset som är en del av vår satsning på Göteborg som evenemangs- och nöjesstad för att få hit turister och komma hit och spendera pengar på restauranger och i vår stad. Och man har visat att första jobbet är oftast inom hotell och restaurang. Och det är därför man gör den här satsningen också, för många unga och även utrikesfödda kommer in här. Och senast igår kom ju en undersökning här från branschorganisationen Visita. Och de menar ju på att 1300 jobb nu hotas då i Västra Götaland i och med den här föreslagna fördubblingen från S och de rödgröna.